skulle jag och min dotter Anna dela ut priset till årets bästa manliga idrottare. Och Anna, hon är alltid punktlig. Är du beredd? Halv tyska i peak. Svårighetsgraden, den känns just nu som 1000 istället för 2,8. Det är sista hoppet. Lyckas du så blir det OS-medalj. Misslyckas du så blir det... Nej, det vill jag inte ens tänka på. Hur det känns, det vet alla idrottsmän oavsett idrottsgren. Nu är det jag mot min nervositet. Vem ska vinna den matchen? Jag trodde att jag hade lämnat allt det där bakom mig när jag slutade tävla. Men när jag står här idag som en av dem som ska presentera vilka som är nominerade till årets manliga idrottare, så kommer den där känslan tillbaka till mig igen. Hemsk, men kittlande och framförallt mycket hedrande. Ja, och priset går till den idrottsman vars samlade insatser under året meriterar honom till Sveriges främste manliga idrottare år 2000. Och de nominerade är... Jan-Ove Waldner. Bollgeniet inledde 2000-talet med att hjälpa Sverige till VM och EM-guld i lag. Och tog dessutom EM-bronset i singel. I OS i Sydney hade han slagit ut både Samsonov och Li Guoliang på väg till final. Två gånger hämtade han upp underlägen i finalen mot Ning Hui, men förlorade till slut mot kinesen. Veteranen Waldner tog sin andra OS-medalj, den här gången silver. Kenny Brook. Kartserien, USA:s mest prestigefyllda bilsport, valde året som gick med bred marginal Kenny Breck till årets rookie. Värmlänningen slutade totalt på fjärde plats i kartserien, som är Amerikas motsvarighet till Formel 1. Lars Frölander. I åtta tillfällen det gångna året klev han högst upp på pallen för att hämta guldmedaljer. Totalt blev det 12 mästerskapsmedaljer i EM och VM. Och tre gånger slog han världsrekord. Årets framgångar kulminerade med OS-guldet i Sydney på 100 meter fjäril och gör honom till en av Sveriges främsta simmare genom tiderna. Han slår till! Mikael Ljungberg. Efter att ha vunnit alla tunga titlar inom brottningen återstod bara OS. Semifinalen blev en uppvisning. Han fullständigt utklassade amerikan. Och han orkar lyfta! Och där kommer första poängen! Men finalen i 97-kilosklassen var tät och förvirrad. I en taktisk, felfri brottning lyckades Mikael Ljungberg till slut besegra Saldatse från Ukraina och vinna OS-guldet till sig och Sverige. Och priset går till Lars Frölander.
Jag vill passa på att tacka de personer som har tittat för mig mycket under min karriär. Och det är framförallt min familj, min mamma och pappa och min stora syster som alla är här ikväll. Och jag vill tacka... Jag vill tacka alla mina tränare, Rolf Möller, Hans Bergqvist, Mikael Holmertz, Ulf Kaustinen och Eddie Sinnott som alla haft en del i mig och som har utvecklat mig som simmare. Sen vill jag även tacka Ulf Kielman som har tittat otroligt mycket för mig det här året, som har hållit mig frisk så jag kan träna hårt. Jag vill tacka alla mina simmarvänner som har orkat hört på mitt gnäll i alla dessa år och fortfarande vågar och orkar stötta mig. Och sen vill jag tacka mina manager Kai Wiestål och Kurt Selling. Och alla mina sponsorer. Tack så mycket.